Det är ju verkligen vetenskaps stora kalas imorgon. Det är Nobelbanketten. Först blir det prisutdelning runt 16-tiden ifrån Konserthuset i Stockholm. Den följer vi såklart och bevakar. Därefter så tas det ju, jag tror att det ligger på ungefär 1300 gäster bort från Konserthuset mot Stadshuset i Stockholm och då såklart Blåhallen. Långborden utdukade. Vi vet ju att kungafamiljen kommer såklart vara på plats som traditionsenligt och såklart alla pristagarna. Vi kommer ju att vara på plats i Stadshuset. Jag och Anna Ekelund från Dagens Industri, Expressen TV och DI TV samsänder ju under alla de här 12 timmarna. Och det är ju 12 timmar. Vilka är de viktigaste tidpunkterna skulle du säga att hålla koll på? Ja, men banketten börjar klockan 19.00 och det är väl som alltid höjdpunkten. Framförallt för oss dödliga vanliga svenskar. Det är alltid kul att se vad menyn blir. Det är kul att se blomsterarrangemanget. Det sägs ju att årets tema ska ju vara is och Arktis. Och det här ska ju då genomgå i liksom hela middagen. Ett tema som kommer att lysa igenom. Och det brukar också vara flera uppträdanden som är väldigt, väldigt uppskattade. Sen är det ju såklart, om man är uppe så sent söndag kväll, men framåt 23-tiden så blir det ju dans i Gyllene salen. Jag och Anna var ju i Stadshuset bara för några dagar sedan för att reka lite och så såg man hur de började ställa upp allting och denna otroligt vackra sal, Gyllene salen, dans från 23.00, där kommer vi såklart också att sända live ifrån.